Hej och välkommen till skogen. I förrgår så hade vi 25 minusgrader, idag har vi 2 plus och regn. Så det var ingen bra dag att börja hämta ny ved och flytta lite lera. Men vi ska göra det, vi ska fylla på med en ny vedsäck, 1,5 kubik, kluven björkved. Och så ska vi försöka flytta en lersäck med finlera lite närmare stugan. Det börjar bli dags för finputsel snart på våra väggar, så att vi ska flytta den lersäcken lite närmare så vi slipper bära så långt. Men vi börjar med den här vedsäcken som jag hämtar nu, så den ska vi ställa upp här där vi ska ha våra ved. Så ja, vi får hänga på ett tag. Det går lite sakta. Jag har lite problem med traktor, jag har lite problem med kopplingen. Den är ju kopplingen är hydraulstyrd på den här maskinen. Och den går på samma olja som bromsvätska. Det är samma behållare och den var helt tom häromdagen. Så att jag har nog lite luft. Jag har fyllt på olja, men jag har nog lite luft i systemet. Så jag får trampa lite extra på kopplingen för att det ska hända något. Men nu så. Nu är vi framme ungefär där vi tänker att vi ska ha våran vedsäck. Så nu får ni kliva ut. Sådär, då är vedsäcken på plats. Det blir faktiskt bättre att ha den här. Tidigare så hade vi den på långsidan av storstugan. Men det blir ju takras lite då och då och då kom allting över veden, så då blev det en massa snö och skit på den. Men nu återstår ju ett problem. Huggkubben har ju frysit fast där borta. Så jag vill försöka spätta upp den och ställa den här. Så kan vi stå här och hugga lite ved. Nu är ju de här... Det här är ju veden som jag klyvde i våras. Det finns en film på det som visar min modifierade vedklyv. Som klyver lite snabbare. Så att de här bitarna är ju lite finare klyvt än normalt. Så att de här kanske vi inte ens behöver klyva något extra. Jag vet inte, vi får se. Men nu är den på plats. Så det blir bra. Nästa steg nu då, det är ju att få den här fin leran. Och flytta den. Försöka få den lite närmare storstugan då istället. Vi har en säck här med grovlera som vi har lite grann kvar av. Sen så är det dags att börja med finleran då på väggarna. Och den står där borta. Den har stått där i 2 år nu. Så förmodligen så kommer pallen att gå sönder när jag försöker lyfta den. Men förhoppningsvis så är säcken hel. Så att den... kan vi placera här då. Och då behöver vi inte springa med hinka med lera i onödan. Så det blir bra. Det blir nästa steg. Så jag ska göra lite plats här runt omkring och sen så ska vi försöka lyfta upp den där gamla pallen.
Ja, men då så. Då var ju finleran på plats. Pallen gick ju sönder som jag misstänkte. Jag hade också väldigt dåligt med luft i framdäcken, såg jag. Nu väger ju den där 1 ton, så det blir ju ganska mycket vikt på. Ja, det blir ju 1 ton på gafflarna. Det är ett riktigt ruskväder idag. Från 25 minus till plusgrader och regn. Jag tror vi går in. Sådär, nu är vi inne. Lugnt och skönt. Jag tänkte jag skulle visa. Det här är ju lera som vi har satt upp på väggarna då. Grovleran i lerkliningen. Så här ska det nu på ett sista lager med den där finleran. Sen så är de här väggarna klara. Så. Ja, men till er som är ny på kanalen så kan jag ju berätta att jag heter Niklas. Jag och min fru bor här i skogen. Vi har bott här sedan 2021 då vi sålde vårt stora hus nere i byn. Så vi gick ifrån 270 kvadrat boyta till 16 kvadrat boyta. Och så har vi bott nu i 3 vintrar medan vi håller på att renovera upp den här timmestommen. Eller timmerstugan. Nu är vi ju liksom på slutfasen. Vi börjar se ljuset i tunneln. Fast det är ju jättemycket jobb kvar ändå naturligtvis. Men alla golv är ju nya. Det är en ny trossbotten. Det är nytt ända från grunden. Vi har ju grävt ur grunden och vi har lagt på en krypgrundsisolering. Vi har gjort nya golvreglar, ny trossbotten, ny isolering och nytt trägolv uppe på nu. Det ser ni inte för att det är täckt. Vi har lerklinat alla väggar. Tidigare så var det ju då uppreglat med isolering och skivor och det var ju total igenbott med råttbon, sorkbon och fågelbon i väggarna. Då har det stått öde i 40 år. Även golven, det var ju katastrof. Det var så äckligt. Men allting är ju utrivet och nytt. Nu är det lerklining på väggarna. Så vi har ett lager kvar då med den här finleran som ska på. Sen så är väggarna färdiga. Vi har fått tag på ett begagnat kök som vi håller på och pysslar ihop. Det blir lite gott och blandat. Det blir delar från olika kök. Så ska vi försöka få ihop det här till att bli ett litet lantligt inspirerat kök så småningom. Det var kul att ni ville hänga på idag och när vi hämtade lite ny ved och fixade lite finlera. Så tusen tack för det. Så ha det så gött tills vi ses nästa gång. Tack och hej!